ni är på partistämma. Ja. Katarina, du har varit med på några förut. Ja, jag vet inte. 11-12 typ. Ja, typ så. Ja. Och Micke, du sa ju precis att detta var din första. Ja, det är den första formellt som jag är deltagare på. Ja. Det är ju skithäftigt. Ja. Hur känns det? Hur känns det att vara här? Ja, det är lika roligt varenda gång. Är det? Ja. Var det ett ärligt svar, Katarina? Ärligt. Lika roligt varje gång? Ja. Man träffar bara moderater. Och just nu så har vi flyt. Alltså, det känns som att det är ett go i partiet som känns liksom hela huset. Kul. Hur känns det för dig, Micke? Jag kan väl säga att det här är den roligaste partistämman jag har varit på. Eftersom det är den första. Så det är ganska enkelt. Men jag håller med Katarina. Alltså, det känns som att det roligt, rolig. Alltså alla är på gott humör. Det är liksom, oavsett om man träffar Gunnar Ström med partisekreteraren, så är han på gott humör. Det är liksom, det går bra för oss. Liksom. Både här, det går bra för partistyrelsen. Vi får igenom bra politik och liksom, ja, men det går bra för oss. Glada, kramas. Det är härligt. Ja, men, men Katarina, jag måste bara fråga. Du står alltså med två flaggor i handen. Varför gör du det? Jo, men alltså, det här är ju... Nej, det är faktiskt för att Anna Solberg, Norges statsminister, kommer hit alldeles om några minuter. Hon kanske är bakom vår rygg nu, vem vet? Hon är här bakom vår rygg, ja. Och ska tala för oss. Och vi är ju så glada för att Norge har den regeringen som vi också vill ha. Gud ja. Jag såg ju också precis innan jag gick upp här att bakom dörren här så står ju vår före detta statsminister Fredrik Reinfeldt. Det är ju en hel del liksom, coola människor här, måste jag ändå säga. Verkligen. Men jag måste ändå skjuta in en sak där. Gör det. Vi är ju väldigt glada över att vi har den regering vi har i Norge. Jag måste säga att det är faktiskt delvis regiongruppen i Kronobergs som anledningen till det. Vi var ju faktiskt och hälsade på dem mitt i valrörelsen och hjälpte dem och kampanjade och knackade dörr. Det var då du lärde dig prata norska. Ja, så det är lite vår förtjänst att Anna är statsminister. Ska jag faktiskt en tröja med henne. Tack Mikael, det gjorde du bra. Jag tycker du ska ställa dig upp här sen och säga det. Tacka oss i Kronoberg. Men du Katarina, vi nämnde att du har ju varit på många stämmor. Hur tycker du att politiken har utvecklats sedan din första stämma? Ja, men det har ju svängt både det ena och det andra hållet kan man säga. När jag kom med så var ju Fredrik Reinfeldt, det var nog innan Fredrik faktiskt. Det var nog på Bo Lundgrens tid till och med. Det är du. Ja, just det. För jag var ju med sen när han blev vald, så det var det ju. Och då hade vi ju, ni vet, vi skulle ju sänka skatten med 150 miljarder. Ingen av oss moderater trodde på det. Sen kom ju Fredrik, så sänkte vi skatten med 150 miljarder. Det blev den politiken som vi sen kunde förklara. Och att vi också blev så stora, vi hade 30% i något val. Och sen förlorade vi ju valet 2014 och nu har vi ändrat om politiken igen. Vilket jag känner som att vi går mer mot den mer klassiska moderata politiken. Och där är vi trygga. Det känns bra. Men Micke, du är ju sjukvårdspolitiker till stor del. Du är regionpolitiker och sjukvården är en stor del av regionen. Vi har ju inte debatterat sjukvården än. Kommer göra. Det kommer ikväll. Vad ser du mest fram emot i den debatten? Ja, men det är ganska många saker egentligen. Någonstans så... Moderaterna kanske inte varit kända för att vara ett sjukvårdsparti historiskt sett. Men vi har ändå visat det nu i förra valet att vi har tagit makten i jättemånga regioner. Så vi är nu med ett sjukvårdsparti. Och nu tycker jag att det är viktigt att vi faktiskt visar och går fram och visar att vi har en bra politik också. Inte bara prata korta köer som vi gjorde med bravur i förra valet. Nu måste vi visa att vi har en politik och det tror jag vi kommer att göra. Kul att höra. Hörrni, vad är det allra bästa med att vara på en partistämma? Alltså, vad får ni ut? Katarina, vad får du ut av att vara här? Ja, men för det första, så det kan ju verka väldigt tråkigt att man sitter inne i en stor kongresssal och lyssnar, men man lär sig ju också mycket. Man lyssnar på nya människors argument. Vi hade ju en motion som gick igenom här på förmiddagen då, om vapen. Vi hade Sten här i studion intervjuade honom. Och som Sten har jobbat med väldigt länge. Och då märker man ju att han lyckas på sitt sätt att få med sig en hel stämma där inte partistyrelsen hade riktigt gått så långt. Och då känns det som att det är liksom en demokratisk process man är med om. Sen klart att bara gå runt här ute och middagen imorgon kommer ju bli jättetrevlig. Det är alltid massa skojiga saker som är överraskningar. Alltså det är ju en sån glädje. Ja, det är häftigt. Ja. Micke, du då? Nej, men precis som Katarina säger, man läser jättemycket. Man hör argumenten och får höra vad våran politik är i alla frågor. För om vi ska vara riktigt ärliga, det är klart att jag kan inte all moderat politik i varenda fråga. Det kan vi inte. Det är ingen av oss som kan det i huvudet. Och då är det jättebra att få höra. Här nu går vi igenom i princip allting uppifrån och ner. Sen är det klart att det är kul att träffa alla moderater. Liksom, vi är moderater i hela landet som träffas
inte särskilt ofta. Så när man väl gör det, det är ju jätteroligt. Alltså det är ju liksom jobbarkompisar som man träffar 2 gånger om året. Ja, det är sant. Ungefär. Och mingla är sjukt bra. Kontaktnät är ja, bra. Absolut, man kan aldrig få för många kontakter. Nej, så är det ju. Hörrni, ni ska få en chans här, en möjlighet. Ja. Kan vara avgörande för livet, tänker jag. Ja. Ni ska alltså få skicka en varsin hälsning till någon. Så jag vill att ni tittar in i den här kameran och skickar ni en hälsning till någon där ute som lyssnar på det här klippet. Oh, får jag vara sådär löjlig då? Ja. Men då får jag ju hälsa till Hannes då, min snart ett halvårige son som jag är nästan lite orolig nu, pappa borta 4 nätter. Kommer du ihåg mig när jag kommer hem? Ja, jag hade gärna hälsat min barnbarn också, men hon kommer inte se det här. Så jag hälsade min sambo som faktiskt är hemma och sköter markservice väldigt mycket när jag är här. Och lite längtar hem, kan jag säga. Ja, det var fina hälsningar, hörni. Tusen tack för att ni kom hit och för att ni kollade på det här klippet. Och vi syns snart igen med nya spännande gäster. Ha det fint! Hej då! Hej då! Nu sitter jag här med Oliver Rosengren, moderat kommunalråd i Växjö och också killen som tog Växjölöftet till att numera bli Sverigelöftet. Det är ju så häftigt. Välkommen hit, Oliver. Tack så mycket. Det har ju alltså hänt något fantastiskt idag. En riktig seger för mänskligheten, skulle man nästan vilja säga. Kan inte du berätta lite, vad är det som har hänt? Nej, men det är viktiga beslut, tror jag, för Sveriges framtid. Vi står inför väldigt betydande problem när det gäller socialbidragen. Regeringen förväntar sig att socialbidragskostnaderna ska växa med 13,3% på bara 3 år. Mm. Och samtidigt presenterar man inga åtgärder. Det som Moderaterna idag har gjort är att man har befäst att det är Moderaterna som är partiet som tar detta på allvar och också har konkreta lösningar på hur detta ska åtgärdas. Och det som är det nya den här helgen är att vi också mobiliserade ett stöd med Moderata ungdomsbundet, Moderatkvinnorna, flera länsförbund och ett 20-tal kommunal- och regionalråd för en mer restriktiv, mer långtgående bidragspolitik än vad som var föreslaget inför stämman. Mm. Som också vann stöd igår av utskotten, som partistyrelsen accepterade i utskotten och som idag då också beslutas om av stämman. Men vad innebär detta i praktiken? Alltså om vi går in på lite mer detaljnivå, vad innebär förslagen egentligen? Men det innebär är några huvuddrag. Ett är hårdare tag mot bidragsfusk och ökade möjligheter att samarbeta med andra myndigheter. Ett annat område är att säkerställa att försörjningsstödet går till det som avses, alltså att man faktiskt använder pengarna för de förnödenhet som det är till för. En ytterligare del gäller hur vi arbetar med aktivering och aktivitetskrav, som ju vi har varit tidigt ute i Växjö med att säga att det ska vara på heltid och att det nu ska gälla i hela landet. Mm. Så det är några av de betydande områdena. En konkret detalj man kan nämna är att vid årsskiftet när tv-avgiften togs bort så tog man inte bort den delen ur försörjningsstödet, så att man gjorde en bidragshöjning. Men det har vi inte haft någon debatt om i Sverige, om det verkligen var så att vi skulle gjort en bidragshöjning vid årsskiftet. Och det menar vi ju att man inte skulle gjort, och därför föreslår vi att det ska tas bort. Mm. Vilket är fullt rimligt, tycker jag också. Det verkligen är även min uppfattning. Jag vet ju också att det kom ju alltså ett förslag från utskottet till plenum. Mm. Men det var inte riktigt allt som liksom var med från utskottet som då yrkades på bifall. Då skedde en förändring i plenum. Mm. Vad var det för någonting? Det var egentligen ett mindre förtydligande, men ett viktigt förtydligande i den frågan som jag skulle säga är min hjärtefråga kring aktivitetskraven. Det handlar ju om att man ska göra rätt för sig. Och precis som jag sa i mitt anförande, det här att ställa krav är att bry sig. Mm. Det är inte liksom en uppsminkad talepunkt, utan det är en grundläggande moderat värdering. Mm. Och moderater här den här helgen som röstar för detta, de kan sträcka på sig med vetskapen om att vi bryr oss mest. Mm. Det är därför vi också ställer tuffast krav. Det som vi förändrade i plenum, som jag yrkade och som partistyrelsen jämkades med och som fick fullständigt stöd i av stämman. Ett rungande ja. Ja, det var att den gamla skrivningen var att man skulle kunna sätta ner biståndet om man inte deltar i aktiviteterna. Men det som man ska göra är såklart att man dels ska sätta ner det, men att man också ska kunna dra in det helt. Och den ändringen gjordes då i plenum, för den var inte med från utskottet. Just det. Men du, skulle man kunna kalla detta ett slags systemskifte?
detta är ju en viktig förändring av hur vi arbetar med socialbidraget. Och jag tycker för Moderaternas del så har arbetslinjen varit central och grundläggande i arbetsmarknadspolitiken väldigt länge. Mm. Men det som vi idag har gjort, som faktiskt är något av ett systemskifte, är att vi också har satt arbetslinjen som kyrkan mitt i byn för socialpolitiken. Mm. Och det är ett viktigt steg att ta. Mm. Och det har vi fattat beslut om den här helgen. Om du liksom får avsluta, runda av det här nu. Vad skulle du säga, vad betyder detta framåt för Växjöborna, för Kronobergarna och för alla svenskar? Men detta är ett viktigt beslut för Sverige, för att det handlar om att stärka drivkrafterna för arbete. Mm. Vi håller på att gå in i en lågkonjunktur och då behöver vi möta det med konkreta reformer. Vi ser att vår tids utanförskap i första hand finns i försörjningsstödet. Jämför man med inför valet 2006 så var det statliga socialförsäkringssystemen som bar utanförskapet, och nu är det kommunerna som bär det i socialbidragen. Det som vi har fattat beslut om nu är att markera att Moderaterna är det partiet som har lösningar och tar detta på allvar. Och det är ett styrkebesked. Det fanns de som påstod att den här stämman skulle handla om något slags kulturkrig, men det har uppenbart visat sig att det istället har handlat om att stoppa bidrag innan bidragen pressar undan välfärd och pressar upp kommunskatterna. Mm. Och det är en typiskt stark moderat position att inta, som också kommer kunna vinna brett stöd inför valet 2022. Kul, härligt att höra. Vi märker tydligt att Växjö har gått före i den här frågan och nu tar hela partiet med sig, och det tycker jag är häftigt att se. Mm. Stort tack för att du kom hit och berättade om det här fantastiska som har skett idag. Tack, och tack för att ni har lyssnat på det här. Hoppas ni får en trevlig fredagkväll. Ha det gott, hörni. Ha det bra.